Långt inkast att vänta återigen. Friberg da Cruz, Smedberg Dalensi hittar den och vi har 1-0 för IFK Norrköping. Ja, som sagt, han har en hysterisk målform just nu. Gunnar Heidar Thorvaldsson, ett långt inkast ifrån Bobby Friberg da Cruz. Och 12:e allsvenska målet för Norrköpings anfallare. Martin Smedberg Dalense med nickskarven och där måste Dimi Jankulovski komma ut och agera på ett helt annat sätt än vad han gör.